Här har vi vad som har varit vårt hem de senaste 11 dagarna. Mycket trevlig stuga i Arambol i norra Goa. Vi har haft en liten fin trädgård här med hund som springer omkring och lever rövare hela tiden. Och andra djur. Men stor stuga, större än någon sån här liknande stuga som jag har bott i någon gång innan. Det syns inte så jättebra, men sängen där borta är ett litet bord. Här har vi en stor madrass. Så man skulle utan problem kunna bo 5-6 personer i det här rummet. Och sen badrum med dusch och toalett och frisbee. Det är väl så ett typiskt rum ser ut här inne. Fast lite finare får man väl säga att det här är än i vanliga fall. Så nu har ni sett hur vi har bott de senaste 10 dagarna. Ha det bra, hej hej!